Här är dagens eko. Fem personer tros ha dött i trafikolycka i samband med broöppning vid Södertälje kanal. En bil körde då i hög hastighet rakt igenom bommarna och fem personer tros ha omkommit. Den 13 februari 2016 var det brittiska popbandet Viola Beach på väg mot Stockholm efter en lyckad spelning i Norrköping. När bilen når en pågående broöppning i Södertälje sker något som kommer att kosta samtliga bandmedlemmar och deras manager livet. Vid broöppningen fortsätter de ut i vänster vägren förbi de bilar som stannat. Där rammar de en vägbom och kör under ytterligare två bommar innan bilen försvinner ner för brokanten och slår i vattnet 30 meter längre ner. En i besättningen på fartyget bron öppnas för ser hur någonting faller från bron, men tror att det är en större snömassa som lossnat när bron öppnat sig. Bron sänks igen och trafiken börjar åter röra på sig bara minuter efter att bilen kört av. Och det enda tecknet på att någonting har hänt är en trasig bom som hänger över vägbanan. Olyckan sker strax efter två på natten, precis när bron påbörjar sin öppning. Sen tar det cirka 20 minuter innan trafiken börjar rulla igen. Först då börjar det komma in rapporter om den trasiga bommen och på plats upptäcker polisen rester av den förolyckade bilens tak vid brons öppning. Lars Berglund från trafikpolisens utredningsgrupp blir den som får i uppdrag att utreda olyckan. Men vid den här tidpunkten är det ingen som ännu förstår vidden av vad som hade hänt. Man vet ju ingenting mer än att man befarar att ett fordon har fallit över kanten. Så man tar ju hit dykare, då hittar de ju bilen. Man försöker få upp förardörren och där sitter det en person kvar. Den personen tar man upp i vattnet. Sen finns det ytterligare en person, men den kommer man inte åt, utan där måste man ta upp bilen först och den personen då tas ur bilen efter att den har tagits upp på land. När räddningstjänst nås av informationen om vilka och hur många det var som satt i bilen och att det fortfarande fattas kroppar tar polisen över och inleder en ny aktion där de hittar ytterligare tre personer. Det är nu Lars uppdrag att försöka komma fram till vad det egentligen som har hänt och hur föraren som körde bilen missat alla säkerhetsanordningar som ska förhindra just den här typen av olycka. När man tittar på den säkerhetsutrustning som finns, det finns varningsljus som blinkar, det finns stoppljus, det finns bommar. Enligt all logik så borde inte sådana här olyckor kunna hända. Det här är ju själva brobalken här körde bilen i, en bit upp i vindrutehöjd. Och sen över kanten och sen ner i kanalen. När de träffar bron så har ju taket skalats av och de har sådana skador som tyder på att de har varit döda, eller åtminstone har de inte varit vid medvetande när de har fallit i vattnet. Bilen beräknas ha haft en hastighet på cirka 85 km i timmen när den slår i vattnet. När samtliga kroppar hittats och identifierats och man fastställt dödsorsaken kan man inleda utredningen kring vad och vem som orsakat olyckan. Det man initialt misstänker här, det är ju då vårdslöshet i trafik och rattfylleri. Men den rättsmedicinska undersökningen visar inga spår av några preparat. Efter att ha intervjuat folk som träffat bandet tidigare den kvällen samt förarens anhöriga tror man inte heller att han har kört av vägen med flit. Vi kan ju inte veta vad de har upplevt den sista stunden, utan vad vi kan se så har allting fungerat, varningssignaler har fungerat och allting. Det är väl det som har framförts i så fall, att man i Storbritannien så har man inga sådana här broar på motorväg. Och att man kanske då inte hade insett att det kunde vara så att det var en broöppning. Efter 4 månaders noggrann utredning läggs fallet ner. Det
Vi kan inte förklara varför det här har hänt, varför han kört förbi bommen, varför han kört genom andra bomparet och in i bron. Det är helt oförklarligt. Så att det är fortfarande en gåta som vi inte kan lösa. Hasse och hans kollegor har satt upp en infartskontroll på E18. Ikväll är det lite speciellt eftersom Hasse basar över ett gäng aspiranter. Jag har haft förmånen att vara instruktör till flertalet aspiranter. Det vi kommer göra ikväll är att vi har nykterhetskontroll, fordonskontroll. En stor trafikkontroll helt enkelt. Vi försöker att ha en nattlig insats där det blir lite mer drag kan man säga. Det är lite annorlunda klientel som är ute och åker de här timmarna på natten. Och då blir det en liten toppning på deras aspirantutbildning. Ja, men det går bra. Det blir en olovlig slash grol och olovlig. Vi ska bedöma lite. Ja, vi gör en sån här kontroll dels för aspiranternas skull faktiskt. Det är ju en insats vi har satt ihop själva. Men sen är det ju väldigt effektivt att stänga av en Europaväg. Vi har ju stora avstängningslastbilar med oss. Mycket polisfordon. Och det är ju bara för att vi ska kunna vara så effektiva som möjligt. En viktig del i polisarbetet är att kunna avgöra om en person talar sanning eller inte. Och när aspiranterna stoppar en person utan körkort ser Hasse ett perfekt tillfälle att öva på just detta. Ja, han svarar inte rätt på kontrollfrågan. Nej, vi ser. Men ni har ju datorn igång där inne så ni kan ju köra slagningar på honom om ni vill. Vi har redan gjort allt sånt. Vi gjorde det med telefonen. Det är inte mycket som stämmer här. Här då? Jag kan tänka mig att de som ljuger och har klarat sig förut någon gång, de lever lite grann i visionen av att de ska klara sig en gång till. Den här gången så kanske de går bet. Körkortet hade du inte med dig då? Nej. Varför inte med det? Hävde du inte med dig så är du på väg till brottsförhållande. Gör så här, skriv ner ditt personnummer och så skriver du din signatur. Du sa 99 förra. Ja, men jag var ensam. Ja, förstår. Men det som bara blev konstigt var ju alltså att du inte kunde svara på några frågor där uppe. Det ju... alltså vi har, i familjen har vi en sjukdom. Att vi har väldigt svag minne. Ja. Så jag brukar ta tabletter för det. Jaha. Minne? Alltså fiskolja. Det är fiskolja. Ja, men omega 3. Ja, precis. Vet du vilken dag hon har fötts då, eller? Bor hos mamma, eller? Jag bor hos mamma. Jag tycker ni ska få ta beslutet. Och är det så att han kan komma hit eller be någon kompis komma hit och köka, du säger bara bra. Jag och Martin, om du vill följa med också, kan åka till Djursholm där ditt körkort finns. Så får du visa körkortet där för oss. Och så kör vi tillbaka dig hit i din bil sen, om du nu har körkort som du säger. Hasse låter aspiranterna följa sin magkänsla och de kör hem den unge mannen för att kolla om körkortet finns där. Ibland gör vi så att vi erbjuder oss att följa med och titta på körkort. Och det är ju självklart resursen och vi får ju självklart titta på vad är det här för person. Är det här en person som vi kan misstänka är farlig eller... Vi har alltid jättestor försiktighet. Aspiranterna åker iväg och hämtar men har med sig en instruktör. De får inte åka själva. Men det kan vara värt att åka hem och ibland så faller ju misstanken om det. Man kan ju trots allt glömma saker ibland. Efter någon timme återvänder aspiranterna med den körkortslöse föraren. På vägen hem till honom för att hämta körkortet erkände han att han ljugit för polisen. Ja, men det är uppfattat. Men det var han som ni var iväg med. Han hade ingen körkort eller? Kom. Jaha. Man förutsätter ju nästan alltid tyvärr i det här jobbet att folk ljuger för en. Han borde inte vara en person som är så pass garvad redan, för han förekom inte i våra register som tidigare. Du har ett återkallat körkort.
Du låter på grund av försörjningen. Är det så att du håller på att luras eller? Det visar sig att förarens körkort var indraget och att han då gjort sig skyldig till grov olovlig körning. Ja, alltså jag blir inte besviken ofta. Ja, men jag kände ju bara att han lurade så bra. För det kändes som att det blev lite mer personligt än vad det brukar bli faktiskt. Han var väldigt nervös. Kunde inte svara på alla frågor. Och höll på och fickla med telefonen väldigt mycket. Ja, gjorde det. Och försökte liksom hålla på och smsa, kändes det som. Ja, precis. Men bra, då vet vi det. Mycket bra. Verkligen. Mycket bra jobbat. Det är ganska lätt att tänka sig tillbaka ändå när man var aspirant själv. Och självklart så vill man ju då också göra deras utbildning så bra som möjligt. Men man ställs ju inför stora krav och man ställs ju för stora förväntningar. Man ställs på prov. Men det är ju givande. Jag tyckte det var jättebra jobb av aspiranterna. De var på. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!